som när Emir Kujovic hade den här möjligheten i början av matchen, men Kevin Sture Ellegaard klarade målet. Det första kom istället här via Simon Hedlunds fina skott förbi David Mitov Nilsson. Anders Svensson drällde med bollen. Kristoffer Nyman får tag i bollen och är på en väg att runda Kevin Sture Ellegaard, men Svensson reder upp sitt misstag. Vackert fotbollsmål här när Marcus Rodén serverar Viktor Claesson som delikat vinklar in den här bollen fram till 2-0 för Elfsborg i den första halvleken. Mer Elfsborg i den andra. Här är det Marcus Rodén som gör 3-0 för Elfsborg. Men det var en sån här kväll då ingenting lyckades riktigt för Norrköping. Emir Kujovic så här nära att göra 3-1. Istället så är det en fantastisk avslutning av inhopparen Zinelli som går hela vägen här och gör ett riktigt klassmål och gör 4-0